Du åt jag din bulle. Ja. Jag har det. Jag ser det på dig. Jag ser på den. Du åt min bulle. Fråga Johan. Nej. Nej, blankt nej. Yes. Han har tagit en bulle. Han har tagit en bulle. Tog du min bulle? Nej! Vem? Fan, det ser det så... Men vem är det? Lalla Jona. Vad är det för wed? Varför är det wed-ätare? Jag är glad. Flickepel. Vem åt min bulle? Du! Ska vi nöja oss här då? Ja, kan vi göra. Det här är din bulle med. Det är Johans bulle det där. Det är min bulle. Du bötade hur? Bukta. Böter eller? Alla vet ju hur renlig Johan är så. En jag gör bara. Vad är det? Säg till moderkakan. Filmar du? Allting. Ska jag lägga upp på internet.